kul att se er. Så vi se om vi kan få någon bra ställe och ställa allting på. Så, hejsan allihopa och välkomna till en ny video, välkomna till en ny fredag. Idag så är jag hemma, jag är hemma i Sverige och idag så hade jag tänkt att berätta lite om det här hotellet som vi var på. Alltså en recension av hotellet helt enkelt, så att om ni ska åka dit så kan ni kolla på den här videon före där jag berättar lite saker om hotellet, vad som var bra och vad som var dåligt och så vidare. Ja, hotellet som vi var på heter alltså CHC Galina Sea View och det hotellet ligger i Aya Marina på Kreta. Och hotellet ligger uppe på en kulle, om vi säger så, eller uppe på en lite uppåt liksom, det ligger uppåt. Så man måste gå en backe för att komma upp till hotellet. Alla hotellrum har delvis havsutsikt. Vårt rum hade väldigt mycket havsutsikt. Jag kan visa en bild på det här. När man kommer in i hotellet, i receptionen, så är det ganska en stor reception eller lobby. Det finns en bar. Personalen är bra på engelska, så det är ganska lugnt. Vårt rum var bra. Vi hade en så här, vad heter det, enrummare, enkelrum heter det. Och där var det en dubbelsäng, ett skrivbord, en garderob och sen ett badrum. Det var fint och så. Vi hade problem med att det läckte inifrån taket i badrummet ifrån de över. Så typ när någon spolade eller hade på vattnet i våningen över oss så läckte det ner på vårat badrum. Och det sa vi såklart till om. De kom och kollade på det och så sa de nej, vi kan inte göra något idag men vi kommer tillbaka imorgon. Men de kom aldrig tillbaka. Så ja. Fast det var inte så, alltså det var inte så himla jobbigt för oss egentligen. Det var bara liksom att vi ville säga till om det för att de kanske borde göra något innan det blir värre, helt enkelt. Ja. Personalen var bra. Och så, de var hjälpsamma, berättade vad man kunde göra, vad man skulle göra om det hände något och bla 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 bla. Poolen, den var rätt stor, jag kan lägga in en bild på den här. Det är innanför de där gallerna typ, så är det en barnpool, fast det är samma pool som resten av poolen. Poolen går från 1,5 meter till 1,5 meter, så det är ändå ganska bra. Där borta där det är 1,5 meter så kan man ändå dyka och hoppa och så utan att det ska vara något problem. Och det gjorde jag, om ni har sett på min vlogg för den här ifrån Kreta så ser ni det. Om ni vill se mer liksom videor och bilder och sånt på hotellet så finns det på vloggen före den här videon, alltså den som jag la upp i onsdags. Maten. Ja, vad ska jag säga om maten? Det här var ett all inclusive hotell, eller det här är ett all inclusive hotell, så alla som bor där har all inclusive, vilket betyder att allting ingår, all mat och sånt. Restaurang, inne i restaurangen då på hotellet. Frukosten öppnade 7:30 till 10. Lunchen från 1 till 2:30. Och middagen från 7 till 8:30 tror jag. Så ganska sen middag. Men i alla fall. Maten, den var kass helt enkelt. Det enda som var bra, det var frukosten. Frukosten var ju liksom mackor, det fanns mjölk och flingor, det fanns ägg och bacon och allt det här som man liksom vill ha. Men själva maten på lunch och middagen, det var massa konstiga grejer
som jag typ inte ens vågade röra. Och jag är inte kräsen på maten. Jag är absolut inte kräsen på maten. Jag kan typ äta vad som helst. Och jag tycker att jättemycket är gott. Som jag säger att det är dålig mat på det här hotellet, så är det det. Det finns på frukosten, så finns det en som står vid en typ omelettstation, eller vad man ska kalla det. Och där kan man gå fram och säga: hej, jag vill ha en omelett, jag vill ha skinka i, jag vill ha ost, jag vill ha svamp i, jag vill ha paprika. Och sen gör han omeletten när ni står och kollar på, så man får en fräsch och god omelett. Och det är asbra. Samma på lunchen, fast det finns en pastastation. Då kan man gå fram och säga: jag vill ha spaghetti med carbonara, jag vill ha ost i carbonaran och bla bla bla. Sen gör hon eller han eller hen carbonaran när ni står och kollar på, så får man fräsch och god carbonara. Så det var typ det jag åt. Jag åt carbonara till lunch och middag. Sedan fanns det en som gjorde pizza. Så det fanns alltid pizzabitar till både lunch och middag. Så det åt jag också. Och sen åt jag pommes frites, pasta carbonara och pizzabitar. Det var det jag åt. Och sen fanns det massa frukt. Och det är också jättebra. Annars så fanns det liksom konstiga grejer. Det fanns massa konstiga fiskgrejer. Alltså jag tycker jättemycket om fisk i vanliga fall. Men det här, det var liksom hela fiskar med huvud och allting som de bara hade grillat. Så det var typ lite läskigt. Ja, så maten. Alltså jag rekommenderar själva hotellet, men jag rekommenderar inte maten. Men om ni vågar testa något nytt och om ni verkligen tycker om allt, så rekommenderar jag det här hotellet. Sen, eftersom att man hade all inclusive, så ingick det att man fick ta dricka, slash glass, drinkar, alkohol, pizzabitar fanns det fanns popcorn, det fanns salta kex, det fanns bullar, det fanns massa olika grejer i baren. Och den var öppen från klockan 10 till klockan 11 på kvällen. Så om man inte tyckte om maten, så överlevde man i alla fall. För att då kunde man ta det som fanns i baren. Ja, från hotellet till stranden så är det bara, ja, jag vet inte, 100 meter, 150 meter ungefär. Man går ut ur hotellet, sen finns det en hiss. Så man kan åka från hotellet ner till vägen. Så man slipper gå den här stora backen som jag sa i början. Man tar hissen och åker ner, och sen går man en liten gränd. Sen går man över en väldigt trafikerad väg. Som man kanske får stå och vänta i ibland 10 minuter för att komma över. Men ja, sen när man bara har kommit över vägen, då är man vid stranden. Så det är verkligen inte långt. Galena Sea View har egna solstolar. Så om ni är vid stranden och ser solstolar där det står ett G på, så är det bara att ta dem. Det kostar ingenting. Men om ni ser solstolar som det inte står någonting på, ta inte dem, för då kommer en tjej och vill ha betalt. Och det kostar 5 euro per solstol, vilket är ungefär 48 kronor eller något sånt. Så det är bra att hotellet erbjuder solstolar som är gratis. På stranden så är det skönt att ha skor på sig, annars bränner man fötterna i sanden. Om man åker om man åker mellan maj och september. Poolhanddukar till solstolarna i poolen. Man går till receptionen, säger att hej, jag vill ha en eller två handdukar. Och då får man hyra handdukarna för en reception. Vad heter det? Ja. För en reception på 10 euro per handduk, alltså 100 kronor typ per handduk. Och sen kan man ta sina handdukar, lägga dem på solstolarna, alltså paxa solstolarna, och sen kan man typ gå och äta och så. Om man vill ha bra platser vid poolen, så rekommenderar jag att man går upp klockan 7 och lägger ut sina handdukar.
För annars får man de sämre platserna. Alla platser är bra. Alla platser som finns vid solstolarna, vid poolen är bra platser. Alla har sol. Men det var nog allting för denna video. Alla kanske inte tyckte att den här videon var så rolig, men jag hade verkligen behövt en sån här video innan jag åkte till det här hotellet. Tack så jättemycket för att ni kollade. Och om ni har några frågor kring hotellet eller någonting om byn Aya Marina, så är det bara att kommentera, så kan jag svara på det så snabbt som möjligt. Eller om jag får många kommentarer, så kan jag göra en liten frågestund om frågor kring den här byn, staden eller hotellet. Tack så mycket för att ni kollade. Så syns vi i nästa video, som är på onsdag. Hej då!